står här föran en ny kromakir från Datavideo, DVK300HD som ligger här. Vad är den kan göra för mig som videoproducent? Ja, det är att göra en högkvalitet keying till ett riktigt rimligt pris. Det kommer hamna ungefär runt 20 000 norska kronor när det kommer ut på marknaden senare I år. Kan du fortälla lite grann om hur man vilka möjligheter som är på? Vad slags signaler kan man in på in bak här? Ingången har du då HDMI eller SDI. Du kan vara HDSDI eller SDSDI då såklart. Och bakgrunden då, bakgrundsmaterialet kan du ta in via SDI eller DVI då. Till exempel från från en dator. Vad slags bakgrund som jag har här? Vad slags bakgrunder är det som jag kan bruka till kameran? Ja, det är ju vilket videomaterial som helst I princip du kan använda som bakgrund som du kliar på. Kan jag också bruka den tänker jag göra väldigt avancerad grafik för att kunna bruka det här eller kan jag bruka en PowerPoint eller liknande? Vad som bara bra videokvalitet. Är en bra keyer? Har du testat den? Jag tittade på den precis igår första gången jag såg den, men jag tycker den gör ett väldigt bra jobb. Du kan se själv hur den, även om man ser röken och genomskinlighet på flaskan och du ser detaljerna I fjädrarna där runt konturen, att den gör ett väldigt gott jobb. Och när är det man kan köpa den hos Dracosystem? Jag tror att det kommer, I alla fall innan årets slut ska den komma. Prisen? Cirka 20 000 norska exklusive moms.